Ja, det gungar som fan. Ni gungar i otakt med. Först får ni upp gungen, sen stannar ni gungen. Eller Johan, det är så vi säger här i branschen. Säkerhet går före allt. Det är jävla gunga. Nu. Upp! Jättesmäll! Där är ni någonstans. Nej, det där gjorde vi bra. Hur är det? Hur är det? Nej. Ja, det var bra.